Ja, gott folk. Nu är jag i... Peter Bogestrasse. Jag är i Berlin och letar efter min sovplats på Petersburgstrasse. Petersburgstrasse in Berlin. Und I'm searching for my sleeping place and look at the green little fellow over there. I Berlin vet man aldrig vad som händer. Det kan bli vad som helst. Det kan vara farligheter som händer. Här är 63 till 65. Det är andra sidan jag ska på. Tror jag i alla fall. Men jag vet inte. Det är en fråga som inte jag kan svara på. Vart ska jag sova? Det hänger tyska flaggor överallt. Det är nästan så att man tror att man är i Tyskland. Ja, de vann ju ändå VM. Världsmästerskapen. Ja, och då hänger det flaggor överallt. Ja, det var väl allt jag hade att säga. Hej då, nu måste jag leta vidare.